kläderna ska inte bara hålla dig lagom varm, utan de ska också göra dig till en snabbare skidåkare. För har du valt rätt kläder så går det åt mindre energi och du lär dig åka skidor bättre. Kolla på det här. Det gäller att ha många lager, flera lager, så att man kan ta av sig under resan om det blir för varmt. Så att inte man gör slut på energin av att frysa eller vara genomsvettig, som är det vanligaste. Fantastiskt plagg, underskattat.